Thomas Peket. Som står liksom diktan bakom där. Men i halva den där till exempel, är det två vagnar som är ihopsatta? Hela det kreativa teamet håller just nu på att förbereda scenografin till showen. Utan mig. När vi gjorde den förra showen var vi, ja, kanske först med att jobba med skärmar på en krogscen. I alla fall i den omfattning som vi gjorde. Så nu är vi i full gång med att hitta nya grepp för årets show. Det ska bli spännande att se vad de kommer att presentera för mig. Men först ska ni få träffa kvinnan som övertalar mig att ställa mig på en krogscen. Vi befinner oss på Oscars i Stockholm. Hos en levande legend. Vicky. Ja. Von der Lancken. Ja. Ja, ja. Jag ringde och tyckte nu är det dags att göra en stor show. Ja, jag hade ju tackat nej till flera sådana här förslag genom åren. Mm. Så tänkte jag, det kanske är dags att börja tacka ja. Mm. Och då frågade jag en råd. Vad tror du, Vicky? Kan det finnas ett intresse för mig på en fast scen? Mm. Och jag var ju väldigt tydlig och sa, men då kan det inte vara en konsert, utan då måste det vara mycket mera. Det blev något speciellt. Ja, det blev absolut. Ja. Och det är därför vi gör om det. Så är det. Alltså när man kliver in i en sån här ny värld, för det är det ju för mig, så kände jag att det är viktigt att lära sig med kunskapen och erfarenheten. Ja, för mig att få jobba med dig, det känns ju som att jag får kliva in i en tradition. Och det märks ju inte minst när man kommer in på ditt kontor här. Det är bara fyllt av affischer över, jag vet inte hur många års succéer. Ja, det är fantastiskt. Där är du på förra showen. Ja, 2011. Jersey Boys succé ni hade, Flashdance. Ja. Och Oscarsrevyn, den rullar ju fortfarande. Ja. Magnus Uggla och Robert Gustafsson. Och det är några produktioner. Det sitter lite historia i väggarna. Ja, men det gör det. Ja, det gör det. Vad kul det ska bli i höst. Absolut. Ja, jag är taggad. Det känns jättefint. Det ska bli gött. Jag kommer. Du kommer till premiären? Ja, men vad trevligt. Ska vi sätta igång? Jag bara tänkte, innan vi sätter igång, då är det så att den 15:e, då ska vi presentera våra idéer för Thomas. Just det. Och vad slutade vi sist? Det var sen. Jag har jobbat med Thomas sedan 1991 och vi gjorde en dokumentär om Rocktåget. Och jag var med och tog fram den förra föreställningen tillsammans med Thomas, Edvard och Mosse. Och fokus har legat kring de visuella delarna och idéer kring det. Och det är samma sak i år. Idag har vi möte om scenografin. Och då ska vi försöka sammanfatta vad vi har kommit fram till so far. Du påminner oss om hur scenen såg ut. Vad ska flytta på sig och vad ska in? Precis. Men vi kan väl egentligen påminna oss om att vi gör det här så här. Att det vi sa sist var att det handlar om ett stort scenutrymme. Men inte arbeta med den typen av produktioner på som Thomas påverkat. Att det var den här ligger i. Precis. Men det här är inte projicering utan det här är LED. Är det så kanske att vi gör ett förhastat beslut när vi bestämmer att det ska vara LED överallt? Är det så att det kanske finns ett jävla värde i att det inte var LED överallt? Just nu är vi i på ett sätt det roligaste partiet, också det mest frustrerande partiet. För vi är i en plats då allting är möjligt fortfarande, men samtidigt så måste man liksom börja hitta ramar och skala av och välja vilken väg man går. Om man har 5 roliga möjligheter så måste vi nu välja en möjlighet. Men då vill jag bara veta, har vi bestämt att det är LED bakom det här? Missförstå mig rätt nu, men det blir ganska showigt, eller hur va? Om det kan det bli. Ja, och först tänker jag säga, är det fel? Så vi var rocka, men så tänker jag liksom våra affisch, man tänker bokstäverna, hur Ledin är skrivet. Det finns en sån liten... Jag älskar att arbeta med Thomas. Alltså jag är tokig i honom, verkligen. Och han är fantastisk. För han är så jävla ambitiös. Han är klok. Och han är en underhållare ute i fingerspetsarna. Och det skulle ju passa honom, för han är också väldigt stuffig. Alltså, han hoppar av bordet och nu är det dom. Nu är det dom. Han har den där energin. Ja, men jag tror det blir jättefint. Thomas Peket. Ja, men jag tror det är precis det. Thomas är både singer-songwriter och samtidigt en bredbent arena-rockartist. Och den energin som han skapar med publiken, det är någonting vi vill få fram i den här showen i år också. Ja, det måste bli galet det här på ett kul sätt. Fan, det är skitkul. Det här gillar jättemycket. Nu är det ordning på det.
ordning på torpet. Thomas och jag kommer ju från två olika världar. Och vi sammanfördes för det var 6 år sedan när vi skulle börja arbeta med förra showen Showtime. Och nu att få göra det igen med det vi lärde oss på förra showen och nu få utveckla det och ta det förhoppningsvis ett steg till är ju ett drömjobb. Hörrni, men det var ett bra möte idag. Alltså vi kom hela vägen. Vi fick mycket svar på frågor. Skitbra möte, hörrni. Bra jobbat.